ska prata om nu om generna, alltså vårt DNA. Det är ju det vi ärver från våra föräldrar. Ja, men precis. När vi föds så föds vi med en uppsättning gener. De bestämmer allt ifrån vilken hudfärg eller hårfärg eller ögonfärg vi får. Men också andra saker som till exempel hur stort anlag vi har för olika sjukdomar. Mm. Mm. Sen är det så att vetenskapen har ju kommit långt. Nu pratar man om det här om man kan klippa och klistra i våra gener. Och det kan man, enligt doktor Mona som är här. Alltid på hugget när det gäller populärvetenskap och göra den begriplig för oss. Välkommen igen. Tackar. Du, jag tänkte att vi ska prata om det här med genetik och så. Du har ju själv jobbat i 10 år med genetik. Precis. Hur viktig är den här grejen med genetiska saxar? Alltså det här är ju ett otroligt spännande område. Ja. Som egentligen kommer revolutionera allt som vi känner till, från sjukdomar till våra sociala normer. Tänk er en metod där man exakt, enkelt och billigt kan gå in och ändra i våra gener och bygga om vår arvsmassa. Det innebär ju att man skulle kunna bota cancer och sätta stopp för HIV och malaria. Möjligheten är verkligen enorma. I den mån så känns det otroligt intressant såklart, när man kan hjälpa människor på något sätt. Men det är ju en sida av det. Jo, precis. Men generna har en enorm betydelse för vår hälsa. Mm. Och nu har vi helt plötsligt fått verktygen som gör att vi faktiskt enkelt dels kan förstå vad alla de här koderna betyder, men också kan gå in med en teknik effektivt och precis som i ett digitalt textdokument, va? Söka felskrivningar och stavfel och ta sånt som inte gillar, till exempel det här, och klippa och klistra så att vi får till det vi faktiskt vill. Vad är det senaste nya inom det här? För jag vet att redan på 70-talet så gjorde man ju tester då på möss. Alltså vad är det liksom senaste i den här precis, man kan säga att man har kunnat modifiera gener tidigare, men genmodifiering har varit otroligt tidskrävande, dyrt och komplicerat. Mm. Så att det nya är egentligen, det revolutionerande är att det som tidigare har tagit årtionden att ta fram nu kan göras på bara någon vecka och behöver inte kosta mer än någon tusenlapp. Och det är verkligen en game changer. Det betyder att det kommer ändra allt. Så att nu har exempelvis forskare i Kina tagit fram och ändrat en gen hos hundar som gör att de har dubbelt så stor muskelmassa. Men det är där man kommer in på just det här som jag är lite inne på. Jag förstår liksom hur bra det här kan vara när man ska försöka hjälpa människor till exempel att slippa sjukdomar och så vidare. Men i det här fallet, är man inte inne och petar på naturen på ett sätt som man kanske ska låta bli helt enkelt? Vi ska ju komma ihåg att det är någonting vi egentligen har gjort längre. Vi har ju liksom avlat fram djur och genmodifierat växter och så vidare. Egentligen är enda skillnaden här att man gör det ganska kontrollerat och tar fram med hög precision de egenskaper man faktiskt vill få fram. Här har vi ett exempel med djur, men hur långt har man kommit då i forskningen? När kan man göra det på människor eller gör man det redan idag? Det här flickebarnet i Storbritannien, hon lever idag tack vare den här metoden. Hon hade en svår form av leukemi och man behandlade henne med cellgifter och benmärgstransplantationer som inte funkade. Så man tog till de här gensaxmetoden och lyckades då lokalisera och döda de här cancercellerna utan att liksom attackera resten av hennes kropp. Mm. Och just nu pågår faktiskt ett annat försök hos lungcancerpatienter, så att det ska bli väldigt spännande att följa. Och det här tycker man ju är fantastiskt. Det här tror jag alla ställer upp på. Mm. Men när man börjar, nu pratar vi om sjukdomar. Tänk om man börjar så här designa någon slags här bebis som är liksom enligt någon mall. Alltså det finns ju inget utrymme för någon slags tolerans kring att vi alla är olika i det. Alltså än så länge så är vi ganska långt ifrån designade bebisar. Både av tekniska men framförallt av etiska skäl. Men man har faktiskt gjort ganska lyckade forskningsförsök runt om i världen på foster. Så att rent teoretiskt så kan vi ta och designa människan från topp till tå. Men ja, där är ju frågan mer. Det är ju fantastiskt att vi kan bota sjukdomar. Frågan exakt är ju mer, hur långt ska man gå? Ska man få ändra ögonfärg och intelligensnivå? Eller om ungen ska få vara morgonpigg? Eller hur mycket muskelmassa den ska ha? Liksom, så att, hur långt ska man faktiskt få gå är frågan. Nu tänker jag så här. Nu kanske jag är inne på lite science fiction. Men om forskare då i framtiden kan klippa och klistra generna, kan inte det här få någon sorts förödande konsekvenser egentligen?
tidigare så har man faktiskt varit väldigt rädd för det, men man har precis kommit på en metod som gör att vi man har fått någon slags ångerknapp så att säga i det här systemet för genmodifiering. Men det här är ändå inte helt enkelt. Jag menar, exempelvis bipolär sjukdom är 10 gånger så vanligt hos författare och 40 gånger vanligare hos poeter. Och skulle man börja ta bort de här generna, ja, men då kanske man rensar världen från en massa genier. Så att det här är ju ganska problematiskt. Och exakt, det är ett problem att det finns ju liksom två sidor av saker och ting nästan alltid. Plus att jag är livrädd för att vi ska hamna i en värld där alla blir lika. Liksom. För det måste ju få konsekvenser på vår mänskliga tolerans och kärlek till andra individer oavsett. Liksom. Ja, alltså det här med att hålla på och pilla i evolutionen, det är ju någonting som man verkligen kan fundera på. Men egentligen är ju det någonting som vi har gjort väldigt länge. Jag menar, vi vaccinerar våra barn och vi använder antibiotika. Sjukdomar. Återigen, precis. Det är mot sjukdomar. Det är inte en design av en människa. Utan, men, precis, men tänk dig, och tack vare glasögon idag, bara, använder ni linser kanske? Eller jag har fått läsglasögon på ålderns höst. Linser och läsglasögon. Tack vare glasögon så låter vi idag människor med synfel faktiskt vara lika evolutionärt starka som hos andra med bra syn. Så att egentligen så har vi ju sedan länge gått in och pillat, för i liksom djungeln så skulle man ju bli uppäten av ett lejon och inte klara sig om man inte har bra syn, och så skulle ju de här sämre generna faktiskt försvinna. Men tack vare glasögon så går vi faktiskt in och pillar i evolutionen. Det här är ändå, det vi pratar om nu, det är ändå forskning på väldigt hög nivå, men är det svårt det här? Ja, det är faktiskt så att det är precis som en dator. Alltså de flesta av oss har ingen aning om hur tekniken i lådan fungerar. Men vi vet alla hur vi faktiskt ska gå in och skriva och klippa och klistra i det. Ja. Och här är det precis likadant. Så att egentligen så kommer ganska snart vilken tonårskille eller tonårstjej kunna sitta i garaget och hålla på och klippa och klistra i gener. Va? Nej, men vänta, hur menar du då? Alltså jag menar... Det kan man inte göra. Det är skillnad. En dator är en burk. Om de ska klippa i mina gener så behöver de ju gå in i mig, antar jag. Ja, alltså det är ju så här. Om du tänker i datorn, jättekomplex. Varken jag eller du vet någonting om tekniken i den. Va? Men vi kan fortfarande sitta och googla och klippa och klistra i dokument och så vidare. Men det innebär ju naturligtvis också att det här kan ju få helt förödande konsekvenser i fel händer. Så att det gäller verkligen att se till att vi får bra ramverk kring det här. Ja, jättespännande. Verkligen. Förr var det garageband, nu är det genband i garaget. Det är så märkligt och det öppnar upp för så många fantastiska möjligheter, men det kräver ju också att vi tar viktiga beslut rent etiskt.